Hej Signe. Hej. Välkommen. Hela vägen ner. Använd nu knäna och kanta. Gå ut i skidan. Upp på topp ytten innan du kantar, ja, bra. Upp på ytten. Jättebra. Få kontroll. Upp på ytten. Så, ja. Jättebra. Och stopp. Hur kändes det då? Hur kändes det? Vad var du kände för skillnad? Att jag hade kontroll på ytterskidan. På ytterskidan. Hade du mer eller mindre plastryck vid ingångarna? Mer. Ja. Det är en enkel övning för att förstå att så där funkar skillnaden. Nu ska vi göra likadant på skär också. Nu vinklar vi in i knä. Kroppen först. Kroppen först. In i knä sen. Bara inner. Nu. Ja. Nu. Nu. Vart ska vi gå? Svänger vi vänster först då. Och nu. Bra. Höften fram också. Höft fram nu. Nej. Och nu. Och nu. Och nu. Ja. Nu. Bättre. Vad känns det? Ja, det känns bättre. Härligt. Nu kan du jobba med det här mycket. Yttre höften ska fram lite mer i ingångarna, va? Annars är det bra. Där.